är välkomna till Musikfesten i Göteborg med våran underbara kompis och vän och inspiratör Henrik Danhage. Yes. Han är först ut i det här formatet. Så vi får se hur det här går då. Men jag har high hopes. Ja, det har jag också. High hopes. Skicka ut med sån kanonmat. Vi har lite grejer vi kommer att prata om. Vi kommer att prata om Henriks nya signaturgitarr, tänker jag. Den är ju grymt cool. Mm. Ja, bara det faktum att det är så jävla många artister som har norpat dem. Det är ju coolt. Mm. Ja, det är jävligt Hank coolt. Sherman tycker jag är svincoolt. Merciful Fate. Ja. Jeff Lomis. Ja. Och det är tydligen fler som väntar på dem. Mm. Det är ju asgrymt. Ja, den blir cool. Väldigt bra. Men hur är det annars? Är det gött eller? Ja, det är väldigt bra. Det är väldigt bra. Skönt att vi får göra det här nu. Mm. På tiden. Som jag har väntat. Nej, men vi har snackat om det här skitlänge. Och vi tror att tanken med det här formatet är väl inte att det ska vara så uppstyltat och självklart. Utan vi kan babbla om lite vad som helst. Tänker jag i alla fall. Det är själva tanken. Så vill du säga något spontant eller? Nej, jätteroligt. Mm. Kul. Mm. Hoppas ni får hit mycket coola gäster och många trevliga. Det är ju lite upp till dig och det här innehållet då, att på något sätt leverera. Japp, jag ska göra mitt bästa. Ja, ja men det är bra. Jag tycker vi kan köra igång med gitarren för det är en sån jäkla häftig grej. Charvel ägs ju av Fender. Det vet ju kanske de flesta om. Du kan lyfta upp den och visa utan du vill. Indirekt, om vi ska liksom skruva till den här informationen lite grann, så är det ju faktiskt då nästan en Fender-signaturmodell. Mm. Och då är det du och Yngwie Malmsteen. Ja. Det är rätt köttigt. Ja, det är... Det är rätt köttigt. Ja, det är väldigt köttigt. Det är så jäkla mäktigt då. Sen är du så himla humble och sådär, så att det är ju, du gläfsar inte om det. Men det är ju, det är ju skitstort. Mm. Och att alla är slut. Mm. Dessutom. Ja, precis. Och du vet inte exakt hur många som har gjorts, men typ... var det 300 eller 200? Ja, vi är 350 typ. Mm. Okej. Okay. Och allt är slut? Och allt är slut, ja. Mm. Och allt är slut, det innebär kanske inte att än så länge så ägs de av någon, men det har ju sålts ut till butiker i alla fall. Ja, men vi har ju en gemensam bekant som precis köpte en, som han hittade i England någonstans. Och det var ju typ den enda tillgängliga som han hittade. Så de finns ju inte, det finns ju inte mycket. Och det roliga är ju att man har ju sett de här dyka upp nu redan på andrahandsmarknaden. Ja. Och de kostar ju mer. De är dyrare nu. Begagnat än vad de kostar nytt. Ja. Och det är ju coolt. Ja, det är ju coolt för dem. Är det officiellt det vad som finns i pipen mellan dig och Charvel eller inför framtiden? Typ nästa år? Vi har ju... För en gångs skull så är jag ju förberedd faktiskt. Mm. Eller någorlunda förberedd. Ja. Så att, vi har lite, det är alldeles perfekt att passa på nu och beställa lite nya grejer och sitta och bolla lite idéer med de befintliga gitarrerna jag har. Med färger och om det är, hur vi kan fortsätta liksom. Mm. Men det är officiellt eller att det kommer komma mer gitarrer? Det kommer att komma mer gitarrer i någon form, ja. Ja, och det är officiellt. Ja, men vad bra. Det blir sjukt. Det är ju så, man vill ju nu när de tog slut så fort så fattar jag ju att är man kortsiktig så tänker man naturligtvis att man bara vill producera mer med en gång. Man vill bara mätta marknaden. Men det coola är, för det som folk inte är vana vid idag, det är ju att saker tar slut. Mm. Folk är inte vana vid det. Alltså det går inte att få tag på, då skapas det ju en ännu godare hype och bass och ett sug efter grejerna. Nej, jag tycker det är jätteroligt. Men vi pratar 2022 då, eller? Om och när det kommer mer gitarrer. Ja, i något. För det är ju samtidigt det är ju lite beroende på hur vi... Vi ska ju självklart fortsätta att jobba ihop. Allt annat är ju helt IQ-befriat. Nej. Men hur vi gör med vissa... För samtidigt så är slutsålt är slutsålt. Ja. Och det är jättekult. Sen så får man ju respektera det. Och vi får se liksom på, så att det blir bra för alla. Mm. Nej, det är ju coolt att det är slutsålt. Det är sjukt mäktigt alltså. Men det är ju en jävla bra gitarr. Det är sjukt bra gitarr. Och vi har pratat mycket om det här. Att, det fanns ju inget strategiskt marknadsbeslut för dig när du byggde den här gitarren. Utan du byggde bara den gitarren du ville ha. Ja, precis. Och att den har lyckats träffa rätt. Mm. Det är ju så coolt.
Att ja, man kan ha den turen. Ja, verkligen. För jag visste när du visade de första gångerna prototyperna så är det så, ja, det finns ju inget. Nej. Det finns ingen sån på marknaden. Nej, och det, nej. Så det var ju, jag tänkte ju också bara att det är konstigt att det inte har kommit redan. Ja. Så att det var ju, eftersom att det ju ändå bara har... Och sen att du har varit smart med logga och sådär, ja. Att det, liksom, det är ingen blaffa liksom, nej, någonstans. Nej, det är ju ingen som bryr sig om det. Då, så då, plus att det är så coolt, det är ju hela grejen med vad jag tycker med Charvel, att du sätter upp en gitarr som du vill ha den. Ja, precis. Och gillar du inte det här så byt plektarna skydd då. Eller? Ja, för det visst, den är routad, ja, är det badkar eller är det HSH? De eller? Här är HSH. Ja, just det. Så att det, och det här cabbet, det är vanligt stratta cabbet. Exakt, liksom, så det är helt, det är bara att köra liksom. Så ja. Att det, nej, så det, nej, det känns helt otroligt. Mm. Vill du snacka lite, det har du gjort 500 andra gånger, men vi kan snabbt bara gå igenom spesen. Nu är den här faktiskt lite tweakad, för du har ju satt på ett original Floyd här. Ja, precis. Vi hade ett som låg i studion, så det kändes lite, jag var lite nyfiken på hur det skulle vara in, och det är coolt. Ja, jag har spelat på den några gånger förut i och för sig med det här, men det gör ju sin skillnad onekligen att ha ett äkta Floyd på, men det blir väldigt dyrt liksom. Ja. Gitarren blir prismässigt så hamnar den lite i fel läge, ja, då. Ja, det så. Var liksom redan så att det är lite som det. Men köper man den och det blir en keeper och man känner att ja, men den här gitarren kommer jag ha i 10 år, då är det en väl värd upgrade att göra. Ja, alltingen köpa ett nytt eller alternativt så tycker jag faktiskt att man bara är ännu... Det räcker ju faktiskt bara med att köpa nya skruvar. Du kan ju beställa det, bara nya skruvar. Ja, de känns ju väldigt bra. Men frågan är om det är det så enkelt verkligen. Och jag tänker att det här... Ja, det kanske det, jag vet inte. Ja. Eller när jag pratar med dem som vi känner så säger de att det är så enkelt. Men de håller ju på mycket med gitarrer också. Så att det kanske är lite... Att det bara är att du ska kunna dra ur de här och sen så få i nya i. Okej. Det går att beställa. Ja, för det är ju en sån här god kvalitetsskillnad. Ja, för jag måste säga att jag kan inte säga att jag tycker det här svajet stämmer bättre än nej, det som sitter originalet. Nej, och jag tycker inte att det är en jättestor skillnad i ljudet heller. Nej. Däremot så tycker jag i det här när man sitter och ska stämma och hålla på att det kan vara lite kantigt med de här med de billigare svajen. Och det är inte så konstigt. Det är ju en enklare hårdvara. Och här är det ju tipptopp. Vad var din första relation till Charvel egentligen? Eller vem? Det var kopplat till en person antar jag. Alltså det är väl... Vilka är det? Det är många. Men alla de här... Rat, Edwin Halen, Jake Lee, Steve I. Mm. Och sen så... Hur många av de här är fortfarande lojala varumärket? Det är bara Jake Lee eller? Warren DeMartini. Warren DeMartini också, just det. Jag tror de var slampade runt lite hos ESP bägge två ett tag. Ja. Ja, det gick inte så bra för dem några år där. Nej, men det var coolt. Och sen så, det var ju en sån här gammal ad. I gitarrtidningar. Det var en massa coola hårdrockare som satt med sina customgjorda gitarrer. Det var ju Steve I och Jake Lee var med, Vinnie Vincent, Jackson. Mm. För det var ju så coolt att det var liksom samma, Jackson och Chevelle var samma märke. Ja, precis. Man fattar inte riktigt då. Men jag var alltid mer attraherad av Charvel-loggan först. Och sen precis. Och det är ju så, det är ju det som är så corny med den här branschen. Att det är ju så det börjar. Man smäller ju bara av på någonting och man kan inte alltid veta varför. Nej. Och sen så är man det lojal i den mån det går. Ja. För det är ju, även om du har många andra jättefina gitarrer så... är det väl säkert det där som känns bäst att hänga på sig. När det står Charvel på huvudet det liksom... Det är det. Och det är också så himla konstigt att man är, eller man, att jag kan vara en supersnobb, att det skulle vara lite skumt och det skulle vara en Fender-logga här på nu. Mm. Och det är så himla konstigt att det bara gör... Ja, men det gör ju sjukt mycket. Och det är det som är så underbart. Då blir det som att det här blir så stökigt i förhållande till loggan. För man inte är van att se det. Det ska vara liksom rent då. Så här. Så att det, nej, så det är ett super... Jag är jätteglad. Ja, det är en sjukt bra gitarr. Det är ett fantastiskt, jättebra... Och alla som har köpt den är ju så glada liksom. Och tycker att den inbjuder till spelglädje. Ja, den har fått väldigt mycket tid på YouTube också. Folk som kör unboxingar och reviews och... Det är skitroligt. Och du har fått skicka till ganska mycket också av folk liksom, som har köpt dem. Nej, det är grymt läckert. Du kan bläddra lite om du vill. Gör det. Det är liksom inte så väldigt enkel gitarr. Ja, absolut.
och det har ju varit något som många undrat, hur man byter mickar. Mm. Ja, det är, inte, det är ju, inte uppenbart om man... Det är en sån här push-push som man bara trycker till så. Så när den är uppe så är det denna. Om man trycker till den här nere så är det en JB. Så det är väldigt enkelt. Och... Ja, är det någon idé med att gå och hämta vatten över ån, eller vad säger man? Hur mycket bättre tycker du att det där skulle kunna bli? Hur mycket skulle man kunna jobba på en annan stallmick? Jättemycket. Om man... Känner du det? Alltså, fast... ja, men hur mycket bättre kan det bli än en JB? Det är något du har snackat om, vet du. Är det, ja, alltså, är det att det, plocka alltså, det, och lyfta nej. Flascholetter? Ja, det, eller jag som tycker att det lite... Och få sådana. Precis där. Svarar ni som en klocka såklart. Bara. Ja. Men det var ju bra. Det var synd att inte det var live. Ja. Nej men... Nej, men för det, du har testat andra stallmickar som lyfter flascholetterna bättre. Fast då blir det någon annan kompromiss. Precis. Antar, blir så att jag kanske hade velat ha... Jag gillar detta ljudet. Det, ja. Och det är det som jag är mest van vid. Ja. Men samtidigt så blir jag väldigt sugen nu när vi... Gitarr, jag köpte en gitarr för några dagar sedan. Och då hade den ju Tom Anderson-mickar på sig. Mm. Och det var ju något som jag var väldigt gott med, det här plektrumsvaret, ja, som du sa också. Ja, det är grymt. Vi får kolla om det är en H2 eller en H2+. Och jag tycker de är coola, ja, med de där stora magnetpolerna. Jag tycker de är snygga. Och sen så, ja. Så det är ju mycket som jag kan tänka mig. Men tills att man börjar närma sig någonting sånt. Mm. Så är jag supernöjd med JB:n i... JB med Floyd, som vanligt. Ja, tycker jag är jättebra. Samma då, den här. Ja, den där låter bara med halsmick. Ja. Det låter som, om någon ska beskriva halsmick så kan man ta den. Verkligen, eller hur? Det låter otroligt mycket halsmick i den. Och det är en Area 67. 67, ja. Demasio. Just det. Ja, så det... Ja. En annan grej som jag tänkte på. Nu har ju inte du valt det ljudet vi sitter och spelar på här. Och det ljudet som vi hör ut här kommer bli något annat sen när vi håller på. Det är bara så vi ska hålla till lyssning här. Men det känns också så många gitarrister i din generation. Eller liksom på den nivån där du är och spelar. Så är det inte alla som vågar vara så... Nu säger jag inte att du är torr i sound, för du har ett ganska blött ljud, men du är ju inte skitberoende av gain. Jag vet att du gillar gain, men det känns som att många andra gitarrister som spelar runt dig och kring dig och i den delen, de har så, det är ännu mer gain. Mycket som tappar ju sträng liksom. Ja. Det blir ju inte riktigt det här. Men det blir... Du har fortfarande något liksom, det finns en rockig egenskap i ditt gitarrljud som väldigt många inte, de går ifrån det, för att det blir lite för mycket gain och försvinner kärnan och så blir det liksom, ja, det är lite jämntjockt, låter lite, ja. Ja. Nej, men jag tror att jag hade flyt, eller jag vet att jag hade bra flyt med det, att vi när jag med Evergrey så spelar ju Tompa, har ju, när han spelar gitarr så har han ju ett väldigt metalljud, ofta så är det EMG också, så att när jag började spela med min Helios så var det faktiskt så att det kändes som att det var lite för rockigt ibland. Ja, ja. Men ju mer jag spelade på det så ger det en kvalitet, för det ger att det är musik, eller jag tycker att det känns mycket rappare liksom, och det är svårare, mer snapp i det. Ja, ja, visst. Sådär, det, så det bör ju rimligtvis bredda ljudbilden också, i och med att du är säkert och gräver lite andra frekvenser än vad Tompa är. Och sen när man blev mer bekväm i det så lät det bättre med ett rockljud, tycker jag, i Evergrey, även när Tompa inte spelar. Och så blev det mer som en ännu fläskare macka när han spelar då. Ja, precis. Mm. Ja, det finns en kvalitet med. Det finns ju ett klipp som har gått ganska, minst sagt, gått ganska bra på YouTube. Någon, jag vet inte, var det är någonstans i Europa nu kör den här lead-grejen med han lirar cloud där. Ja. När du kör någon sån typ halvimprovisation över några givna pads eller... Så i det finns den kvaliteten rate hade ju också så där, det finns en old school grej där många moderna liksom, om vi ska kalla det för shredders eller någonting, där de har det här feta liksom jämntjocka distade, det är cool, du jobbar med volymen och liksom släpper fram sträng och det är ganska ovanligt alltså att folk gör det, och det, sen är det ju, det är ju svårare att spela på. Det får man inte glömma. Nej. Och att jobba med dynamik och sänka volymen och hålla på, det krävs ju mer kontroll liksom, och det måste ju sitta mycket mer i högerhanden när man släpper ner på, eller vänsterhanden. Ja, precis, som man liksom dämpar, för det var ju så när vi körde med den här 100-wattan Hos Johan. Ja.
så blev det ju, det blev ju nästan för mycket. Och då hade vi, det kommer då, då hade vi en annan gitarr och då funkar ju inte volymkontrollen riktigt. Nej, heller. Precis. Så att man fick ju aldrig riktigt tämja den. Nej. Så, alltså det, så muting och sånt är ju väldigt viktigt. Alltså... Ja, precis. Kör du, ja, du har alltid gate på live eller? Det blev ju, det var ju mitt mål med, kan jag inte svara, som jävla politiker, kan jag inte bara svara. Mm, ja, jag har en gate på, jag har en gate på mitt bord. Mm. Målet är att köra hela grejen. Så att jag kom, när vi turnerade som mest så hade jag, då kunde jag köra med den. Då hade jag bara igång den, alltså när det var så här problem med strömmen. Så ja, precis. Så, ja. Mm. Så att det var så lite dist. Ja, jag fattar. Så att jag behövde inte ha den. Och nej. Så kunde jag hellre trycka på någonting för ja. Solorna. Just det, precis. Och det gjorde ju en jävla skillnad också. Ja, det är en subtil skillnad att ha på och av den i spelet. Mm. Men det är någon dynamik försvinner ju onekligen. Och det tycker jag är samma att spela in med effekter och allting. Så livet är långt. Jag kommer säkert spela in på 1000 andra sätt också. Men nu så gillar jag att spela in med delay och ha liksom, det är gärna ett reverb också. Ja. Även om jag ska spela liksom... ja, men du vet, även om jag ska ligga. Så tycker jag det är coolt. Jo, men sen vad du väljer att göra med i mixen är ju en annan sak. Ja, men just att, att man får feeling när man trackar, att man har, absolut. Och att man spelar in med så... För jag tror att ibland så kanske man tittar så himla mycket vad alla andra gör hela tiden. Alltså, ja. Om ni säger att ni ska göra som jag gör. Nej, men alltså, många glömmer av det. Det är klart att det är asviktigt att du får feeling när du trackar. Ja. Och det är by all means. Vad hittar du för medel för att få feeling? Sen så vad du väljer att göra med signalen sen, det är ju en helt annan... Ja. Men för att gå tillbaka med gaten där, det som var nackdelen med min Bogner, Heliosen, Blacksunnen som man gjort med mig, det är att den älskar att ta upp radiovågor. Så det är väldigt, ja, det kan vara väldigt spännande ibland. Ja. Men det kan nästan också tänka mig, nu jag kan inte vetenskapen bakom det här och det sitter säkert någon där ute som kan det bättre. Men det känns tror du som det? Att, ja, det vågar jag påstå. Det finns nog säkert någonting i konstruktionen där. En anledning till att den låter så bra är säkert för att den är lite mikrofonisk. Eller liksom, ja, precis det han sa. Jag kan fixa det. Ja, men då kommer det hända någonting annat. Liksom. Så att han har, det är inte så att han... Nej. Det är ju ingen miss nej, från hans sida. Nej, för jag sa, men kom ner då, vad är problemet? Kom ner och fixa det nu då, för vi är ju här nu. Och så här. Är det någon hake liksom? Ja, den kommer att låta helt annorlunda. Så. Ja, ja, men så då är tar vi radiodjuret. Och det är också en sån här grej som man tycker är så jäkla tunt. Det blir kanske inte rätt ordval, men när man börjar bli för, jag vet inte om praktisk är liksom rätt ordval, men i slutändan så är det väl ljudet som är det primära liksom, och då måste det få finnas vissa kompromisser liksom, kan jag tycka. En halsmick kommer alltid väsnas på ett visst sätt. Ja. Och det finns vissa liksom tillkortakommanden i alla de här konstruktionerna, men börjar man gå in och liksom, ja, man slutar respektera originalkretsarna, då blir det någonting annat. Ja, visst, det blir jättetyst, men oftast försvinner det något brinn och någon, det är någonting som händer. Ja. Och det är också en cool grej att man vågar ha det ljudet. Ja. För som sagt, det är mycket att tämja liksom. Ja. Som vi pratade om när man spelar på en 100 watts Marshall-stack. Första gången man testar den, en hel stack. Så är det ju som, liksom, det är som att någon står och håller i ett lejon med ett koppel så här nära. Mm. Liksom. Det är ett jävla parerande hela tiden. Ja. Och då kan man då backa till tala gitarrister på 60-70-talet som hade 2, 3, 4 sådana här grejer. Visst, nu hade de en större scen, men det skapade ju en speciell spelstil liksom. Ja. Så, som allt är byggt på idag. Jag menar, Edwin Halen var ju säkert... Alltså, han hade ju mer gain än vad det var i den här 100 wattan som vi spelar på nu naturligtvis, men... Det är ändå en jävla beast att lära sig att tämja liksom. Och det kan man, om man läste att han sa så här, det är bättre som man rullar av. Liksom, så här. Jag fattar aldrig, för att jag hade inte spelat på förstärkare på det sättet då. Nej. Utan då hade man ju bara haft jättemycket gain. Ja. Och så det var ju, vadå, rulla av? Då blir det ju mindre dist. Ja. Det var ju helt ologiskt. Och istället bara för att referera till massor med grejer som folk inte har koll på vad det är. Men det finns ett klipp på Johan Segerborns kanal, Hinken är i thumbnailen, där han spelar på en helstack 100-wattare. Det vi köper lite andra coola grejer. Vi kör även på den här Vox Tone-bänden. Och det kändes som du tyckte att det var rätt coolt. Det är att det blev så ultra krispigt när man rullar av. För den har lite så här treble booster-karaktär.
Så när man rullar av så blir det ju sådär kristallkrispigt. Ja, sprängen var ju liksom helt sjuk då alltså. Ja, det är väldigt, väldigt coolt. Och så blir full patte så är det ju bara kaos. Ja. Liksom. Traktor bara. Ja, men jag uppskattar det där oldschool, att folk är kvar i det till viss del. Och att det inte blir för, nu är jag ju konservativ så att jo, jag men det kan man för få vara också. Det är ju inget rätt eller fel. Det blir ju så här, jag vet inte, det försvinner så mycket, alltså med allt spelar man live och hela min sida av ljud försvinner bara. Och så är det bara i monitorerna istället för att man tar det. Och så är det samma på andra sidan där Tompa står. Så är det klart att det blir ju en jätteskillnad mot utljudet. Även om det är mer bekvämt för ljudtekniken så kanske inte det är väl det som kanske gör att det låter mer likadant alltihopa nu. För att alla har samma pattern så det är samma där och man kör genom den grejen. Och har du hört det nya, den nya pluggen? Och ja. Sådär. Men, att, jo, ja, men alltså man har ju tillräckligt oftast tillräckligt mycket redan som man har. Det betyder inte att man inte ska köpa nya grejer. Jag tycker man ska köpa nya grejer hela tiden. Men om det inte blir något mer än att man liksom har, du vet, en tionde reverb-pluggen och man fortfarande inte har en enda låt där det är någon av reverben är färdigt inspelade på, då kanske man, du vet. The paradox of choice. Så det kan bli lite för mycket att välja på. Och det är ju en intressant punkt i och för sig också, att man ens tar upp ljudteknikers åsikter om det här, det är ju egentligen helt jävla ointressant. Liksom. Alltså, har man kastlyssning eller har man inte feeling, då blir ju framträdandet aspåverkat av det live, liksom, menar jag. Och gitarr i monitor, det är ju inte det roligaste, alltså. Nej, jag skulle nog kunna sträcka mig att det är till och med det tråkigaste. Ja, det är fruktansvärt. Ja. Det. Man är så nära, men ändå så långt borta. Sen finns det säkert, om man sidefill, för ni är ju mycket stora festivaler och då har ni ju sidefills och grejer, antar jag. Då kan det ju vara rätt gött. Liksom. Ja. Men det är ändå något med att ha de här grejerna i bakgrunden som flåsar lite i byxbenen. Det är väldigt gött. Så jag tycker att perfekta, i alla fall när man med live, eller som Everyday, det är ju så mycket grejer då också. Ja. Mm. Så tycker jag att det är väldigt gött. Då har jag bara Johan som spelar bas och sen så har jag baskagge och virvel. Ja. I monitorn. Mm. Och sen så ser jag till att ha mig själv så starkt ifrån min förstärkare. Så att jag inte behöver ha den i monitoren. Men sång har du också? Eller har du inte Tompa sång? Nej. Nej? Men skiter du fullständigt i? Ja. Nej, men han har mycket. Och sen så finns det ju så att syntar och sånt och backing tracks. Det tycker jag är gött om det kommer från Surfer. För då är det väldigt enkelt. Då behöver inte jag hålla på och stå som en idiot och hålla på till de här monitorgubbarna. Nej. Det ser så jävla illa ut tycker jag när folk håller på så. Ja. Det är liksom inte, det blir som att showen handlar om deras dåliga medhörning liksom. Ingen bryr sig. Nej, precis. Fast om inte du kan lira på lyssningen så spelar det ju roll ändå. Du måste ändå ha en lyssning som är, och sen ska man ju vara så pass proffs att man kan lösa en del ändå naturligtvis, men det får inte vara för jävla dåligt. Då kan man allt få sig en, då kan man allt kasta en gaffatejprulle på. Jag tycker det känns väldigt hatiskt. Ja, jo. Precis. Men vad coolt. Vågar vi prata något om... Du håller på med en soloplatta. Mm. Som tar sån jävla tid. Ja. Det är ju fruktansvärt irriterande. Mm. Ja, jag vet. Det är ännu mer irriterande för mig. Är det verkligen det? Det känns som att du hittar något nytt att pilla med hela tiden. Ja, jag tror att det var... Vem var det? Jag tror det var Johan faktiskt. Johan Sigurdsson som frågade mig för 2 veckor sedan. Så frågade han så här... Kan det vara så att du kanske är rädd för att lyckas? Ja, det var min nästa fråga. Och den har jag aldrig tänkt på, för alltid när folk frågar sådana saker så kommer det alltid... kan det vara så att du är rädd för att misslyckas? Ja. Så här, men jag tror att det kan vara lite så nu. Att nu är det alla de andra sakerna som ska göra som inte har med... Nej, din prestation är ju redan gjord. Den är ju mästerlig. I somras. Ja. Så att det, nu har vi mixat och det låter så jävla bra. Ja. Men jag är lite feg nu. Alltså det... Ja, det är första soloplattan. Ja. Det måste vara grymt. Det måste vara jävligt. Och det var ju roligt när jag fick höra det första gången. För att vad fan, alla som spelar gitarr har ju lyssnat på... Alltså gitarrhjälte soloplattor i alla år liksom. Och de senaste åren så känns det som att de flesta gitarristerna av dignitet har liksom slängt ihop det där i sin hemstudio och så låter det bara, det låter ju bara demo liksom. Det låter liksom mer som ett visitkort än liksom en här är jag, titta och hör mig. Men din produktion eller din och Rissas produktion, det låter ju
så, det låter ju på riktigt. Och det var väldigt uppfriskande att höra det. Ja. Så ni har inte kompromissat någonstans. Och det förstår jag, det är väl därför. Har man inte gjort det fram tills nu så vill man inte börja kompromissa nu i slutskedet heller. Men det känns spontant som om att det vore skönt. Ja, men skönt och bra för dig också. Ja. Att ni blir av med den. Mm. För att, men du sitter ju och skriver nya grejer hela tiden. Ja. Och jag menar, kan du släppa och tänka på den där grejen? Och bara liksom, nu är den här. Och jag är helt övertygad om att den kommer ta sig emot så jävla bra. Ja. För den är sjukt bra. Sen visst, det är en instrumental hårdrocksmetallplatta. Liksom. Det var tungt när vi fick ett litet avbrott här för kameran blev överhettad tydligen. Det har aldrig hänt förut. Men nu blev det så. Många heta killar på en och samma gång. Ja, men vad jag sa under tiden till Henrik var att frågan är hur många gitarrister det är som är så nöjda med sin signaturgitarr som du är. Det tror inte jag är jättevanligt alltså. Nej. Många vill ju bara ha ut sitt varumärke tror jag. Och så liksom man säger ja till vad som helst och så får man en crap-gitarr som man måste enligt kontrakt använda på några gig. Ja. Men det är ju så bra så att ja, det finns ju. Nej, det blir så. Så det kan du göra. Du kan teoretiskt sett kan du göra resten av din karriär med den där gitarren. Mm. Ja ja, och jag tycker för det är klart att det finns massa olika grejer jag gillar, men för mig så jag gillar att ha ett. Ja, och det finns ju ingen gitarr som har alla kvaliteter liksom. Det är speciellt för live så är det de två lägena. Jag spelar fullt läge där och fullt läge där. Jag har inte de andra mellangrejerna. Jag har nästan, och rent för mig ger ju typ när man bara drar ner så. Vet du inte hur vi kommer att ha sen, men. Nej precis, men det är. Ja. Det är väl typ rent. Det är tillräckligt rent i alla fall. Jag gillar det att höra alla strängar och ja. Så man kan bestämma liksom hur. Plus att det blir mycket snabbare i ljudet om du har mindre lista också. Det är lite svårare att spela, men det är mycket snabbare. Ja. Och det blir ju en större ton. Ja. Liksom. Det är kvar någonting i ljudet. Det är en sträng kvar som så lätt försvinner. För jag menar, så fort man applicerar någonting längs signalvägen och i synnerhet gain så blir det ju en kompression. Liksom. Ja. Man komprimerar och blir nervös och kollar på vad Fredrik håller på med. Men det blir bra. Ja, Fredrik löser det. Han löser det. Han är ändå fått på 90-talet så all teknik sköter de galant. Jep. Någon som väsnade sen. Är du sugen på att åka ut och turnera eller? Jag är sugen på att åka ut och spela några gig. Jag är inte så sugen. Ingen sexveckors bänk? Nej, det är jag inte alls sugen på faktiskt. Nej. Nu, men nej. Livet är ju långt. Men nu, nej, jag, soloplattan, gitarrerna, andra produkter, vi roliga grejer som vi håller på med och allt. Det finns så mycket roligt att göra nu och för mig just nu så är det bara bättre att jag håller mig hemma. Mm. Ja, men det är ju skitduktigt. Vi går ju till studion varje morgon, more or less. Ja. Och som sagt, alla dagar kanske inte kommer någonting. Men någonting kommer väl alltid. Ja, precis. Det är det som är bra med att spela in varje dag. För det är så när du går in i något projekt som du har glömt av, ser du att det ligger liksom lite ljudfiler och kanske någon fade eller någonting så här, då vet du, eller då vet jag att då är det bra. Sen om jag inte, det är ingenting som jag inte kommer använda någonstans, eller som jag inte kan använda. För det, då hade man inte börjat lägga ner någon tid på det. Nej, precis. Bara av rent sådär, egoistiska skäl, när din platta väl kommer, i vilka händer liksom, vet du att den kommer hamna? Eller har du någon direkt in eller har bolaget någon direkt in på liksom, prominenta gitarrister som du är ganska säker på kommer, i alla fall ha möjlighet att lyssna på dem om de vill? Liksom. Det går inte att tvinga någon naturligtvis. Men. Nu lyssnar du! Jag håller på att jobba med ryska maffian så vi ska lösa detta nu. Vi har inte rövat allt riktigt. Nej, men... Vi vet ju liksom inte ens hur vi ska. Vi vet ju fortfarande inte ens hur vi ska. Eller jag vet inte ens hur jag ska släppa den. För det jag håller på. Det lägger jag jättemycket tid på att gröna på nu också. Det är väldigt bra. Om man tänker på det istället. Ja, men tar man Key till exempel, Marcello med hans senaste platta som nu förmodligen bara är släppt i Japan, tror jag. Och sen så är det sån här fundraising-grej man betalar för att få vinylen. Men han var ju inte ens säker på att de skulle släppa den på digitala plattformar. Mm. Överhuvudtaget. Nej. Det är ganska bold. Ja. Alltså att göra en produkt inte 100% tillgänglig, men samtidigt coolt. För att då, är så här, då hör man dem talas om det och så vill man lyssna på det. Så finns det, det vet man själv vilken abstinens man kan få. Ibland man bara tar för givet att någonting finns på Spotify. Ja. Och så bara, det finns ju inte. Då vill man ju höra det ännu mer. Ja. Då blir man ju väldigt sugen på att höra på det. Ja, precis.
Men det blir ju när allt är så jävla tillgängligt också, så kan jag tycka att det blir, hör man någonting så kommer det liksom upp alla skivor, allas projekt som alla i bandet har gjort, och sen så är det någonting du funderar över, så finns allt på YouTube också. Ja, jo, det är så. Samtidigt så är det ju, det är ju så det är nu, och det är ju så som det blir, väl så som man vill marknadsföras också nu. Vad har dina kids för relation till hur konsumerar de musik? Gör de det ens? Ja, Spotify och sen, men mycket, ja, det varierar väldigt mycket. Ja, vad de lyssnar på. Men det är, men du har inte vinyl hemma eller CD? Nej. Eller kassett eller något sånt där? Nej. Ja, det är, nej. Men nu bor vi jäkligt trångt. Men jag har ju en jävla massa, flera hundra CD-skivor nere i källaren. Ja. Så att det vill jag ju upp igen. Oh, för det är någonting men som jag tänker på. Men med... jag har några. Men ja. jag hade, och det tror jag inte att... Nu är nog min fru att hon tycker det är roligare så här. Nej, men det är roliga med just när man har barn själv. Så får man ge dem... Man ger dem ritualen lite mer. De får, det blir en grej, du vet, man bläddrar och man tittar på skivomslag, man sätter på. Och i synnerhet kanske med vinyl då, att man håller inte på att hoppa mellan massor med låtar. Man låter ju en sida gå. Precis. Oftast då kan det ju dyka upp något sånt där C-spår som man inte har tänkt på. Fan, det är ju skitbra. Mm. När man sitter med de digitala tjänsterna så, jag menar, man hoppar ju bara mellan hitsen oftast hela tiden. Visst är det så. Och så orkar man ju liksom inte leta heller. Men det är väl därför som det kanske blir mycket, så att det är väldigt mycket som är likadant hela tiden. För att man kanske inte går bakåt och kollar så mycket, utan man hela tiden är med och jagar fram. Ja, precis. Jag vet inte om det är någon personlighetsgrej så. Men jag har ju alltid letat bakåt. När man har hört någonting så tar man reda på vad har inspirerat de här personerna. Och så letar man bakåt. Och i ganska många fall så är det till och med det man hittar bakåt är nästan alltid... bättre. För det blir på något sätt originalet sådär. Förutom när det kommer till Shredders. Ja. I alla fall när jag var ung. För då fanns det inga Shredders. Då var ju på det sättet. Så att då var ju Shredders alltid bättre än... Jag tyckte till och med att Gary Moore var en jävla tråkig bluesgubbe vid ett svagt tillfälle där. Men det var ju under ganska många år. Men han kände väl också... Då hade jag ju ändå lyssnat på alla Murder in the Skies och allt det här också. Men då... Men alltså det, oavsett vad man tycker om Gary Moore... Jag älskar Gary Moore. Men jag menar, jag kan ju förstå att han tog det klivet han gjorde. För han kände ju inte att han kunde inte bära upp det här längre. Mm. Även om han hade liret kvar, kanske. Mm. Så han ville ju hitta någon musikgrej han kunde åldras med. Och det gjorde han ju hela vägen in i slutet. Sen så visst hade man ju önskat, som sagt, som vi har snackat om, strattaplattorna. Mm. Han är helt galen alltså. Det låter ju så äckligt bra. Alltså. Ja, grymt. Sån jävla energi och när man bara fan att bry sig liksom bara. Ja. Ingen jävla... Nej, och hela tiden. Ja. Själv så får man, sen man får ju plåstra om fingrarna efter två sådana tagningar. Så är man ju... Nej, men den energi när man bara hör att det bara... När det, att det ska börja någonting, det är så jävla... Fruktansvärt aggressivt spel. Ah, jävla grym alltså. Jag såg någon energi, det gjorde jag inte. Jag såg en intervju med Fredrik Fläktar på kameran här. Jag såg en intervju med Ian Pace, trummisen i Purple. Och han var ju med och la platta. Han var med på några, jag vet inte hur många album han var med på. Men han var nog med på Corridors-plattan tror jag. Och la trummor bland annat. Och då började de ju hänga av naturliga skäl med att de spelade i samma band då. Men och då snackade Ian Pace. För Ian Pace började väldigt sent spela trummor. Han var typ 15 bast när han började. Och jag håller ju honom som en av de absolut bästa trummisarna ever. Gary Moore vet jag inte när han började. Men de hade samma inställning till det när de pratade om det. Att när de väl hittade sin grej. För Gary var det gitarren och för Ian var det trummorna. Eller Ian. Men det kändes som liksom, de fattade instrumentet väldigt snabbt. De räknade ut hur det skulle låta. Ja. Hur gör man för att få det låta bra? Hur hänger allting ihop? Det blev en väldigt... En annan, jag har inte fått det bekräftat av honom själv, men Harry K. Cody som vi har som gemensam godisgitarrist. Ja, jag har ju gamla bandkamrater och kompisar som Jocka bland annat som lirar i Kingpin. När han också pratade om Harry som gitarrist så var det också så att han... Det gick liksom ett sommarlov typ. Sen så bara fattade han liksom. Okej, det är så här man gör. Poletten trillar ner och sen var det liksom bara öppet mål. Det var bara mode, det fanns inga begränsningar. Det var bara att köra. Ja. Jävligt coolt alltså.
Vad är det liksom? Är det... Ja, jag vet inte vad det är. Är det som är talangen? Ja, eller ja, till viss del är det väl det. Men sen så kan man ju... Talang går ju naturligtvis och bara mekaniskt... Du kan i alla fall, det kan ju låta talangfullt genom att du mekaniskt övar. Det går ju det med. Mm. Men då är det ju sjukt begränsat. Då finns det ju förmodligen inget utrymme för improvisation eller liksom olika toucher, live, voicings och sådär. Ja, men hur man är fallenhet, är det talang? Alltså det är för... Ja. Det är klart, håller man ut så blir det ju bra. Det är ju ett levande bevis på. Men jag vet ju också att jag hade det... Att det fäste lättare på mig. Man känner ju gitarrister som har spelat lika länge som dig och lagt ner lika mycket tid och som ändå aldrig kommer över den där tröskeln. Alltså, det finns den här mekaniska grejen. Man kan ju lära sig så gott som vad som helst, men det är en jäkla skillnad på att liksom flöda. Ja, liksom, spela gitarr och bara liksom, sitta och bara mekaniskt. Öva gitarr. Liksom. Ja. Så det är nog säkert... Det är väl en del av talangen, tror jag. Att man fattar instrumentet i någon mån. Liksom. Vad det finns för begränsningar och vad det finns för möjligheter. Och framförallt då... För jag kan tänka, tar man ett piano som ett alternativ så är det ett visuellt uppbyggt instrument. Man kan ju förmodligen tänka, en pianist kan ju liksom både se lösningar och höra lösningar. Det blir ju väldigt liksom, du kan nästan... Ja, den möjligheten har man ju inte med gitarr liksom. Nej. Men jag kan tänka mig att de här gitarristerna som har kommit över den där pucken, de är så fruktansvärt bekväma med hela greppbrädan. Men sen, så det blir nästan som att de ser lösningar jag ser hela tiden när jag spelar. Mm. Och dit kommer man ju bara genom att nöta spela positioner. Mycket. Ja, olika spela boxar. Mycket. Ja. Och med allt. Skulle jag lagt ner all den här tiden på att måla så skulle jag antagligen varit helt okej. Antagligen till och med bra. Ja, bara för tiden. Men hade jag haft talang för det också så kanske jag hade varit helt fantastisk. Ja, precis. Jag vet inte. Ja, det är intressant, men frågan är också om... Jag tror att det måste ligga lite i hur man uppfattar musik. För att... det du spelar idag är så du har uppfattat att gitarren låter. Det är så du uppfattar delgitarren med den typen av voicing, det vibratot, ljudet. Ja. Och det tror jag däremot inte att alla gör. Alla uppfattar inte detaljerna på samma sätt, utan man uppfattar ett gitarrljud och ett spel och man uppfattar att det går fort och man hör att det är en mollpenta till exempel. Men så är det alla de här detaljerna runt omkring. Ja. Det är jag inte säker på att alla snappar upp. Nej. Och det är inte så lätt heller att veta. Allting alltså Nej, det tar ju tid, det är trial and error. Man fattar liksom inte vad är det som får saker och ting. Men att man har det i det här grävande liksom undersökande intresset. Vad är det som, varför låter alltså... Varför låter det massa annat? Och det är kanske för att jag inte dämpar då riktigt. Ja, precis. Man har liksom kontroll på det man gör och sen så behöver man ju inte spela snabbt. Nej, man kan spela jättelångsamt, man kan spela med ett enda finger bara. Alltså, men spelar man snyggt bara och långsamt och korrekt så blir det liksom. Jättefint. Ja. Eller hur? Ja, absolut. Så att många kan man ju också bli att man gör det så jäkla svårt för sig själv. Ja. Men börja och håll koll på ett finger och ja, men det är lätt för dig att säga nu. Men började du så som 17-åring? Nej, men jag tänker att börja man titta så istället för att... Det är liksom som ett tips. Ja. Istället för att man känner sig ett värdelös att man inte kan göra vilka tapping-grejer eller sweep-grejer eller vad man vill, så finns det ju... Kan man göra det bara på tre stängar så kan man göra det som man har full kontroll på det. Ja, ja, för då blir det mycket, bra. Liksom. Då blir det mycket enklare att gå över från. Ja. Så man kan köra vidare. Gjorde ni? Nej, han fläktar på det. Din mic håller på att tappa batteri. Ja, men än så länge så blinkar det ingenting här. Ja, vi kör på. Har du?
Här blinkar inte. Ja, vi kör på. Ja, vi kör på. Skitsamma. Nej, men just för att det blir... Att det bara, man bara sitter och fokuserar på att ha ett ljud som man gillar väldigt mycket. Och bara sitta hemma och brist på bättre ord, bara flumma. Och bara få de här, det långsamma låta fint. För då blir det mycket enklare att dra upp det i hastighet om man vill göra det. Ja. Men vill man inte det så behöver det fortfarande låta snyggt när det är... Ja, det är liksom... Den var snygg också. Ja, den är fin när man halkar ur lite så. Det här är min signaturgitarr. Men det är också, och det är en sån jäkla klyscha att säga, så man ofta kanske drar om trummisar sådär. Ja, men fokusera på att lära dig svänga på rak fyra innan du börjar bläddra och snurra runt. Och det är naturligtvis, det finns ju oräkneligt många gitarrister som är fruktansvärt snabba. Mm. Och så får de ska landa på en ton och lägga ett vibrato så låter det som en sandlåda liksom. För de har aldrig lagt tid på det överhuvudtaget. Och det tycker jag faller mer än en som bara hafsar för allt vad han är värd. Ja, och avslutar med. Ja, precis. Absolut. Alltså det är ju första och sista tonen som sätter stämningen på något sätt. Hur man går in i ett solo och hur man avslutar. Men det är ju så här, det är inte så mycket att man är... För det märker jag när man har elever och så. Att det är ju ingenting man tänker på. För man har ju fullt upp och håller reda på allt annat. Och det är tjuter och det håller på. Du vet, så att det jag menar med när man gör det så här enkelt och bara att man bara behöver hålla koll på en sträng och så håller man koll på att alla andra toner är tysta liksom. Ja, precis. Så kan man göra mirakel bara med sådana små saker liksom. Jag fick en fråga som jag skulle ställa till dig. Jag var med på ett gig vi gjorde i Jo, på Yours-festivalen heter det tror jag, med Evergrey. Frågan är om du var med då. Säg att det här är... Hoppas att jag inte var med. 15 år sedan. Nej, det måste vara mer. 20 år. Nej, 20 år kan det inte vara. Jag var fan snudd på alltså. 17-18 år sedan kanske. Mm. Var du med då? Ish. Ja, det var nog. Nej, men då var det ju... Och vi delade lås. Jo. Jag kommer ihåg Tompa hade alla sina... De här stora flightcaserna. Dra ut med alla Caparison. Figurerna. Och så var det någon, jag kan inte hänga ut någon här, men det var någon i bandet som totalt tappade. Ingen på scenen inte funkar, så någon som stod ganska långt fram på scenen tog upp ett pedalbord, om det var ett midibord eller någonting, och bara heva typ in på scenen och bara, det går inte! Ja, det var riktigt drama. Vi var sketnervösa när vi skulle vara i den lårsatt. Jag trodde typ, vi vågade inte hänga där längre, jag trodde vi gick ut. Ja, det låter ju som ett jävla coolt band du var med i. Men nej, jag har ingen aning. Alltså jag kommer inte ihåg. Men det, jag tycker att det låter... Du brukar inte bli så förbannad eller? Nej. Eller ja, nej. Inte så. Jag har alltid varit så pass fattig också så att jag har varit selektiv med att slänga saker och det blir inget gig om det. Nej, det låter nog mer som min kära kollega Tompa, men det kan ha varit jag, men jag tror inte det. Och sen så, ja som sagt, man har väl preskat mod två gånger om det här, 20 år sedan. Ja, precis. Det är typ men jag kommer ihåg att första gången som vi var ju väldigt ambitiösa då. Vi hade ju fixat sådana här Tri-Axis, de här preamparna, programmerbara. Så när vi skulle ut på vår första turné ihop, hade vi köpt en ny sån preamp var, hade vi väl fixat det på något sätt. Vad gör du nu, Fredrik? Full. Är det full? Okay. Fan, han har gått över i... Men du sparar på... Eller tar den in ljudet fortfarande? Det kommer att byta till den här. Jaha, okej. Okay. Jag kämpar för mycket. Jo, vad... Så då hade vi med oss det. Plus att vi hade en sån här G-Major hade ju kommit. TC Electronic hade någon sån här programmerbar racket. Ja, men precis. Den lät ju jättebra också. Ja. Den hade du med oss. Och sen så hade vi någon annan preamp-grej också. Som var något från Pivi. Så det hade vi med oss och kommer med de här grejerna i varsitt rack som två jävla idioter. Och bara, det här ska funka nu på något sätt. Det här ska funka nu. Ja. Ja, men det här var ju då alltså Mark One helt enkelt av det här konceptet. Vi har haft lite teknikstrul, kameran blev överhettad och full och allting. Så... Inga ursäkter nu? Nej, det är bara ett konstaterande. Vill ni gnälla så gnäll ni på mig. Gnäll inte på Simon nu, han är en perfect host. Ja, nej men och så får vi se, nu har Fredrik ett jävla hästajobb och få det här få oss att låta smarta och innehållsrika på något sätt. Det blev lite väl mycket gitarrsnack egentligen, jag hade gärna velat prata mer personligt. Men vad fan, det får vi göra nästa gång. Personligt om vad?
Nej, men bara om dig och mig eller om allmänt. Vi kan prata om familjer eller matlagning, eller, men inte fan vet jag. Men nu ska det skickas ut imorgon, eller? Nej, det är typ jobbigt.